år. Vad är det för namn? Min tjej. Jag vet inte hur jag kan vara kompis med dig längre. Och min värdighet. Allt det ska jag ha tillbaks. Vi spränger honom. Menar du att det skulle vara bättre för mig ifall bilen var helt kvaddad? Då skulle jag anmäla min bil helt kvaddad. I expect that's a fish, also. Maliki! Terrible news. Dad's shop is closing down. No! We're moving away. We won't be able to swap letters anymore. I have a plan. This is a magic time-traveling bottle. Hey, take it there, look. Dad, I'm going to get my bag. Your bag?พ่อซ่อมให้จริงเหรอครับพ่อขอโทษลูกพ่อครับผมรักพ่อ